지금 306, 리사 4, 이센방 100억티 크로노르, 이 오스란탄 4, 15,000 크로노르, 유한 4, 이센방 234억 크로노르, 오스란탄 4, 14,000 크로노르, 빌칸 방, 제일 베스트 렌탄. 그렇습니다. 서비, 렌트 사천스 클리브렉나, 리티타 퍼스트 폴리사, 렌트 사천 폴리사스 아르, Alikama rentan, bayar rentan do, eller delen, 180 kronor, och hela är, eller kapitalet är 15 000. Så får vi 180 dividerat med 15 000, så får jag 0,12, 0,12, förlåt, eller 1,2% är räntesatsen. För Johan, det är Johan. Ja, precis. Så räntesatsen är lika med, vad blir det? 234 dividerat med 18 000. Så 234 dividerat med 18 000 får vi 0,013 eller 1,3%. Det ser ni redan att det är Johans bank ger mer ränta. Eller räntesats heter det.